Det räcker nu. Lägg av. Preppa en till. Lena, vi har inte råd att bli sentimental. Inte nu. Thomas, du behöver inte försöka imponera på mig. Du är en maskin. Du var min maskin. Vi bryter det här. Vi fortsätter igen om 30 minuter. Om du ringer mig på jobbet, det är inte alltid jag kan prata. Men du vet. När då? Okej. Ja, 2 veckor.